När samhället ställer om för att Sverige ska kunna bli fossilfritt till år 2045 så spelar tillgången på el och värme en central roll. Svensk el- och värmeproduktion är redan idag i stort sett fossilfri. Genom att öka produktionen samtidigt som vi förstärker och bygger ut elnätet kan vi hjälpa andra branscher att ställa om snabbare. Därför har energibranschen en nyckelroll i arbetet för att Sverige ska nå målet att bli fossilfritt 2045. Riksdag, regering och myndigheter behöver göra sin del och röja hinder ur vägen. Liksom vi i branschen behöver göra vår del. Men vem ska göra vad? Och när måste det ske? Våra tidslinjer visar hur vi kan göra resan steg för steg. Det kan till exempel handla om att få till snabbare tillståndsprocesser så att både elnätet och energiproduktionen kan byggas ut i den takt som krävs. Det kan också handla om att bygga upp ett system för att fånga in koldioxid från biokraftvärmeverk och sen binda den djupt ner under marken. Då kan vi till och med hjälpa till med att ta bort koldioxid från atmosfären. Nu går vi från ord till handling. Det är bråttom. Men tillsammans når vi målet.